Här på mässan så presenterar vi idag det här nya teknologin som kallas för Kodak NX. Fördelarna med Kodak NX är att man kan reducera antalet färger. Istället för att köra 8 färger och använda en hel del PMS-färger så kan man nu smycka dem. Cyan, magenta, yellow och svart som används för att bygga upp en bild. Det innebär ju då att vi kan reducera antalet klichéer, vilket gör det billigare. Vi kan reducera antalet färger, vilket gör att folien i sig blir billigare. Vilket gör det fördelar för konsumenterna helt enkelt, kunderna. Bonus på det här är ju att man även får det högupplöst. Och vi kan producera ända upp till 76 linjer per centimeter eller 176 linjer per tum.